Helt bara, förlåt att jag vloggar nu, men jag bara, vad jag är gäster som jag vlogg nu, för att säga så är det jag. Men jag bara gör det på en gång innan mina föräldrar kommer och låser upp dörren, ytterdörren. Så här är det, jag har precis varit i Alingsås nu och bovlat med Tindra, alltså min älskling egentligen. Jag kom hem precis, vad sörlig. Men den här vloggen är om det som jag sa precis ändå. Faktiskt, så tänker jag nu, så här nu, okej. Okay. Nu. Okej, här. Sen nu. Sen nu. Gud. Okej. Nu har Victoria valt Alingsås tillsammans med sin älskling Tindra. Nej, så här. Okej. Nu har Victoria valt Alingsås för att så här. Ja. Okej, så här. Nu tänker jag bara. Okej, nu har Victoria varit i Alingsås och bovlat tillsammans med sin älskling. Nu. Så här. Victoria och Tindra har varit i Alingsås precis och bovlat på Sturups bovling. Missa den här vloggen. Det är faktiskt sant faktiskt. Jag har varit med faktiskt och fikat på annat och även varit i affärer faktiskt. Jorell köpte grejer till sig och jag köpte grejer till mig också. En sommarklänning. Alltså jag använder både på sommaren men också på Tindras kalas. På tal om det, nästa offentliga vlogg är just om det som jag sa precis. Så säg nu, ja det är det. Men säg till vloggen, inte rätt? Ja. Hej till vloggen. Hej vloggen, hej hej. Så här gör det. Så nu, okej. Tindra ska ha kalas den 27 april. Och Victoria ska gå på det. Nej, det var så här. Så här sa Victoria ska... Nej, säger man. Jag ska tänka nu. Jag sitter här i... Jag rör inte till Tindra, det ska jag. Jag ska bara... Jag tar den här vloggen. Så. Ursäkta. Men det är så här är det. Det är så jag tänker nu, så jag säger det nu. Okej. Det ser ut igen. Jag ska gå in ändå. Jag ska dricka kaffe så här tänkt. Så tänker jag bara nu. Okej, så här. Så tänker jag säga nu. Jag blir det. Så här blir det. Så tänker jag nu. Okej. Så här. Victoria ska få kalas den 27 april. Bara för att Tindra fyller år. Så här. Tindra fyller år den 26 april. Dagen efter så ska Victoria... Nej. Tänker jag nu, så här. Okej, så här. Tindra fyller den 26 april. Dag efter så ska hon ha kalas. Och då, nej, så är det så här. Säger jag. Victoria ska på Tindras kalas den 27 april. Bara för att hon fyller år dag innan. Missa inte den offentliga vloggen. Jag ska göra en till privat vlogg. Det ska jag göra, men inte är riktigt. Det ska jag säga... Jag ska ringa. Faktiskt. Det är nog en skriva om Arvingen att göra. Så vanligt. För då ska jag till Helsingborg. Faktiskt. Det är samma faktiskt. Då ska jag vara sitten i nästa vecka. Faktiskt. Så ska jag säga nu. Jag ska inte göra det idag. Utan nästa vecka ska jag göra det. Så ska jag säga nu. Okej. Här var väldigt skönt att sitta faktiskt. Så ärlig. Haha. Här kan jag göra en privatvlogg. Någon gång. Absolut. Jag sa det. Råd att jag pratar med en lösning. Så vet jag allt. Förlåt. Så tänker jag nu här. Okej, så här är det. Så tänker jag nu. Arvingarna ska till Helsingborg imorgon. För de ska spela inget där. Miss. Det är något ska jag göra. Vad ska jag göra? Fast inte offentlig då. Nej. Utan det är en privat vlogg. Och det vill inte visa för er. För det kommer bli skrattflams i den vloggen. Så det är därför jag inte nämner det nu. Det är därför jag säger så egentligen. För det är en privat skäl. Varför? Men i nästa offentlig vlogg så är det om att jag ska gå på Tindras kalas. Och efter det ska jag en annan sån fast om tältning att göra. Faktiskt ändå. Så jag ska tänka nu. Okej. Så här. I sommar så ska Victoria och Tindra tältet. Så här. I sommar så ska Victoria och Tindra älsklingen tälla här på... Nej, så tar jag så här.
i sommar så ska Victoria och Tindra till detta på henne. I sommar så ska Victoria och Tindra till detta igen som man brukar alltid göra varje sommar. Missa inte den lärde roggen. Det är faktiskt sant, för det ska vi också göra faktiskt. Vi ska gå in nu. Vi ska göra upp Tindra den igen. Jag ska ta upp min dricka nu också i sig. Jag har min ryggsäck här. Min nya ryggsäck. Faktiskt. Jag fick jag fyllde år. Faktiskt. I nästa vlogg jag ska göra. Då är inte offentlig. Men jag kanske gör offentlig senare ikväll. Innan jag lägger mig. Så kan jag säga. Jag kanske går upp lite tidigare den här gången. Jag ska gå upp 20:08 imorgon. Som vanligt. 07:40. Bara för att jag ska väga mig. Det är därför egentligen. Då kanske jag hinner vlogga också kanske. Vi får se helt enkelt. Ni kanske ser köket kanske. Nej men allvar nu. Vi ska gå in nu. Och ta av mig den här jackan jag har på mig. Och tvätta min hand. Och ska jag också rygga upp Tindra. Och visa min klänning för mamma. För att jag köpte en ny klänning nu igen. Jag ska visa den här för er innan jag går in. Jag ska visa för er först. Eller här i vloggen. Faktiskt, så ska jag ska gå in sen. Jag ska lägga tillbaka igen. Jag ska bara visa mig bara. Jag ska efter ner sen igen. Den här klänningen är det. Den här köpte jag förut idag i Alingsås. Vad tycker ni? Ni får kommentera ner för vad ni tycker. Det här köpte jag, det ska jag på mig på Tinnas kalas. Faktiskt, nu ska jag lägga ner den här igen. Jag ska visa min mamma, nämligen. Hon vet inte om att jag, eller hon vet om det att jag köpte den. Men hon har inte sett den, så det är därför jag ska visa henne den. Henne den efter Tindra. Men nu har ni sett den i alla fall. Men som sagt, glömde på den i alla fall. Vi ska gå in nu. Ha en riktigt fin dag nu och ta hand om er och vara rädda om er. Och gå ut i det här vackra värdet. Det är ni värda. Det tycker jag att ni är i alla fall. Jag och Tindra älskar er jättemycket. Det betyder allt för oss. Lika mycket som Tindra betyder för mig. Glöm det från er nu. Ni ska gå in nu faktiskt. Någon annan dag kanske jag ska sitta här ute och göra privatvlogg. Antingen här i den här stolen. Eller på altanen. Faktiskt. Vi får se helt enkelt när jag gör vlogg nästa gång. Så missa inte det. Och annars ha en fin dag och ta hand om er. Och vara rädd om er. Och. Ja, det är det jag kan säga egentligen. Men som sagt, om ni vill se mer av mig och Tindra så kommer det. Ni vloggar kommer det. Det lovar jag. Ni betyder allt för mig. Lika mycket som Tindra betyder allt för mig. Missa inte den här vloggen nu och ta hand om er. Gå ut i det här vädret. Ta någon god drink eller gör en frädesaft eller något. Och gå ut sätt er på att ta eller på er balkon. Bara njut helt enkelt och ha en fin sommar som ligger framför oss. Vi ses i nästa vlogg. Och glöm inte att prenumerera nu. Jag älskar er. Vi ses. Puss, puss.